Hej på dig och er och hjärtligt välkomna till podden. Moikaja tervetuloa medan seuran. Jag heter Katta och ska försöka lotsa er genom denna podd. Och vet ni, det går nog bra. För vid min sida är flygande reporten Dennis. Ja, flygande reporten ja så är det. Här är vi igen då med både roande och lite oroande nyheter. Som livet är i övrigt. Både hejta och Anna just nu. Mm. Vi är nu inne i mörka november och vi försöker ändå vara era ljushuvuden här i vardagen. Ja, ljushuvuden var nog rätta beskrivningen här. Hur som helst så har vi en fullspäckad podd idag med både det ena och det andra skola, nyheter och byareportage. Och på tal om byareportage så vill vi gärna berätta åt er lite nu hur vi har grundat vår alfabetiska ordning när det gäller byarna. Vi följer en utvecklingsplan som gjordes för några år sedan förtjänstfullt av projektledaren Isabella. Och den går ut på en viss, ja vad ska man säga, ihopknippning. Så är det, och hopknippningen eller koncentrationen är som följer. Bennes, Edsebyfors Forsby, har ni ju hört. Och idag så kommer då Kolby området. därefter Lappfors, Läpplax, Lillby, Nederpormo, Sannsund, sundby Karby, Ytteresse, Åvist och till sist men absolut inte minst Överesse då, med de mindre byarna i byn, så att säga också där i samma avsnitt. Med detta system så har vi byavsnitt ända fram till sommaren 2021. Många poddar innan vi varit i alla områden, eller du, flygande reportern, aktsam du var trött i vingar. Nej absolut inte, det blir jag inte. Mottagande det har varit hittills så hjärtligt så man flyger nog gärna både hit och dit. Och idag så är då landningsbanan i Kolby. På tal om Kolby och då Dallabäck. Mitt första besök i Dallabäck var för länge sedan. Jag var en liten flicka med vit klänning och knästrumpor och mamma ledde mig fram till en gård där det höjbärgades. Till saken hör att jag har och hade hösnuva och höjbärgade sig och höjsnuva och det gick inte ihop. Nåja, vi gick ut på ängen och förstås tårar och snor rann på mig Var på en av ungarna på ängen sa Katarina är så fin så att en inte i <laughs> Det var mitt första möte med Kolby. men sen har nog Kolby blivit en by i mitt hjärta. Mycket tid har jag tillbringat där med mina syskon. Och du på tal om syskon så råkade jag på din bror Jocke och några andra trevliga Kolbebor du kan nog tro att vi hade ganska trevligt och skojigt där. Ops, har du träffat lillebror? Yes, yes. Och massor hade han och hans kompisar att berätta om, män. före det så brukar vi ju börja med en tillbakablick. Så är det och här är Kolby i backspegeln. Namnet Kolby kommer från kolforsen som har haft en stor betydelse för byn. Eftersom Kolby är beläget på båda sidor av SCO så har den haft en stor betydelse för byns ekonomiska utveckling. Hon gav vattenkraft till saltkvarnarna och senare till sågarna i byn. Efter sekelskiftet 1900 talet så drogs järnvägen genom byn och övriga vägar förbättrades. Då skedde en förändring och byborna hittade andra inkomstkällor än jordbruket. Ett viktigt skede i byn var skolan som stod klar av 1897. Och eftersom skolan efter en tid blev för liten byggdes en skola till. Heimbacka skola blev klar på 1920-talet. Den livliga föreningsverksamheten gjorde att man byggde ett samlingshus som stod klart 1931. Väckelserörelsen fick sitt fotfäste i byn under slutet av 1800-talet och möten hölls i hemmen för det mesta. Därefter har bönehus byggts och ett exempel är ju Flynängens bönehus. Det var då. Hur är det nu? Jaha, och nu har kommunturnén kommit så långt som till Kolby och med mig i Kolby så har jag tre trevliga personer, nämligen Johan Granlund, Ida Söderman och Bernhard Julfors. Om vi ska börja med dig, Jocke, vi tänkte att ni skulle få presentera er lite i tur och ordning och, och berätta er Kolbyhistoria historia och på vilket sätt som ni engagerar i byn. No, ja, jag var lite ofint att börja nämna att vi är tre, vi är ju, ju nog som levande människor, vi är ju inte av tre inte. <laughs> Fattig gubbar och trä här och vi är ganska fattiga är i byn, så kanske det är därför du mm. kallar oss till trä. Mm. <laughs> Nåja, no Granlund Johan heter jag och är byn på så vis via Hem och Skola, Kolb skola heter det. Jag, förr hette det hembacka. Och ihopslaget skolorna för. Vad har vi nu då? Det börjar vara tio år sedan snart vi slog ihop Det var inte riktigt men. Inte riktigt tio år. Förr var det två skolor och Kollby och, och slog ihop skolorna i för att det blir hot om nedstängning av som säkert ska bli blivit om inte de skulle ihop att Smart tänkte by på det viset, på hatin av de, den tidens politiker. Och det här engagerade byn. På så vis, klart man har varit med i ungdomsföreningar i historiens gång och hända var med på mycket, alla sorter och det här. Egentligen så är jag inte infödd i utan jag var ju 12 år då vi flyttade till Kollby. Jag är från Dalabäck, så jag har nog mycket timmarna i Dalabäck åtminstone. Jag vet inte om, om det. Nu ska vi klara det här? Ja, hejsan. Det Ida Jag är född och uppväxt i Kolby. Och är för tillfället ordförande i förening. Har varit med i tre år i föreningen och fungerar som ordförande nu i två år. Och så tar vi Bernhard Julfors. Jag heter Bernhard Hjulfors och jag är infödd Kollbo och har varit hela livet. Och förbliv Kollbo troligen när jag åker till Pedersöre gravgård. Prövar jag åtminstone, om ingen skilt händer. Och jag är engagerad i kommunalpolitiken, jag är både i fullmäktige och styrelsen. Har varit många år före det. Eh, I bakgrunden engagerad i kommunalpolitiken har varit ordförande många år i Kollby förening, och har varit i Hem och tid. Och vad mer vill ni skulle jag säga det? No, ungefär sådär, så börjar vi med den intervjun. No, nu efter det så skulle jag gärna vilja att ni skulle berätta lite om den verksamhet och service som finns i, i Kolby idag Vi har ganska bra med service i Kolby och vi har många Företaget både större och mindre företag. Om med, det tillåter mig att räkna upp dem så finns det ju ja, äh, Torfrys, Fidex, Ekare som är stor arbetsgivare. Nautor är väl här tills vidare ännu och säkert har jag glömt någon. Och så har vi en bybutik här, Salets har vi i Kolby. Barnrådgivning och HVC flyttade till ytter men det vi också glad Det har varit bra. Så i stort sett skulle jag säga att vi har en bra service här i Kolby. Och dessutom så har vi NÄR, till nästa et så där har vi en fungerande post. Banken har vi mist här, så här, då måste vi till S om vi ska lyfta pengar. Men annars så är vi ganska nöjda med servicen här i Kolby. Och så har vi ett stort plus vi har som vi vinterbadar i Kolby. Och vem andra byar har det, förutom SM? Ja, det, om vi fortsätter det på Bernhard så tycker jag att vi kan ju nämna att vi har ett bibliotek, fungerar fungerande bibliotek i byn, som är jättebra. Hoppas vi får ha det och det här. Ja, så är vi glad för att Thomas Kjellman hittade utrymme vid Nautor, och Nautor flyttade delvis produktion till Jakobstad, och att Thomas Kjellman tog över den stora hall och flyttade allting till Kolby och är vi ju jätteglada och tacksam för. För att tala om mycket på gång i byn så har vi ju varje år Fiskets natt. Det är ju faktiskt den stora evenemang som alla ser fram emot. All kolbu ser fram emot och har varit nu i 20 år. Och det ordnas. Egentligen är det ju Eidsviö Kolbu som har hand om det. Och så är Hem och Skola och Kolbuområdesföreningen med också med olika olika tillställningar under Fiskets natt. Och så ordnar vi ju, eller har vi ju, utser vi Årets kolbu varje år. Just det, och jag tror faktiskt att vi har en som har blivit vald till Årets Kolbebo med oss. 2017 så blev Bernhard Hjulfors vald till Årets Kolbebo. Hur är det Bernhard med talkoandan? andan Det brukar vi också prata om när vi gör de här bya intervjuerna Lever den så kallade talkoandan kvar i, i Kolby? Talkoandan andan lever nog kvar i Kolby, skulle jag säga, ganska bra. Men helt klart, om man ser bakåt i tiderna så tror jag när man ännu mer talgående. Men nu får man ju inte rätta på talgående om man, men man ska mera begära folk och handplocka dem. För jag har inte sett en lapp i och tror att man har hundra. Fast man delar ut 300 lappar. Men nu får man talgående folk, ja. Och sista talgående egentligen som var en en ganska stor talgo här var när vi byggde Strang Åbro på 2011. Och då hade vi kommunen, vi stod på virke, och det är ju Södra Väglag som egentligen sköter om bruna Och så hade vi två skift, pensionärerna och de som var hem spikade första skiftet på dagen och så fortsatte vi som var i jobb på kvällar. Och det var en vecka ungefär, så då hade vi spikat ny bron och så grillade vi korv och hade riktigt gemytligt, och alla var glada och nöjda efteråt. Så nu fungerar talkoandan ännu också i Kolmisk. Kvart. Som jag nu ser från hemma Skolas sida så det här, då vi har olika evenemang, vi har bland annat Fisket natt som Ida nämnt i det ena och det här, ska ha folk, det relativt bra vi men att gruppen aktiva talko var väl nog mindre och mindre, att väl, som Bernhard säger, att det är via direktkontakter som man får folk på talko. I, vil, vilma som vi har ett program i, alla som har barn i skolan vet Vilma vad är och det här inte hjälper det till längre att, att vi har talk och ta och, ta och ska göra he och hej. kommer det här man. Det kommer de blir stenaktiva. Vi har faktiskt en grymt grupp som kanske är, med det är lite för överaktiv till och med. Hur bra med det också. Jag kan nämna om Kolby i det här samlingshuset så har vi ett jättefint samlingshus som kanske använder användningsgraden lite bättre på att folk Folk skulle säkert kunna hyra in sig lite mer i det Vi har ju en aktiva förening här i Samlingshuset, och det är det här rc körret Det kör väl en gång i veckohjärtat och det här. Och så det, det finns en urym för mycket andra fina evenemang. Simstrandet som vi har sommartid, eller faktiskt så har vi en året-runt-simstrand. Det är ju folk som badar i kallvattnet. Mm -hmm. Det förstår jag inte, men det har ju bastu där och allting, så det har vi ju på sätt och vis. Och ett, samlingshus, fast det är ganska liten jämfört med det här huset där vi befinner oss nu. Det här är ju jättefina och stora hus. Här. Ja, för förening, förening, alltså, vi har ju en, en ny förening som har funnits länge i byn, som har kanske är varit lite, lite i dvala tyvärr under många år. Men som, som jag ser ut idag så verkar det vara hårt på gång, unga ung och fram, framåtsträvande pojkar och flickor. Och det är tv Och sände sänder varenda torsdag, nästan. Ja, och så glömde vi ju nämna om att vi har ju en framgångsrik fotbollslag, nämligen KUF, som vann serien i år. Mycket finns i Kollby, det här Om någon skulle vilja flytta hit till Kolby, hur, hur övertygar ni dem om att flytta just hit? Ja, att övertyga någon om att flytta till Kollby är inte så svårt, men vi har ju ett stort problem, att vi har ej några. Vi har nog faktiskt funderat att vi skulle ta en repa till med en stor och bygga något till, helt. vi skulle gräva en något till. För det är otroligt eftertraktade dem här ågtomtarna, så om vi ska börja med att bygga en till, då skulle vi måste utveckla ännu mer en tredje, och i framtiden, det vet vi ju inte. Men åldern tar ju oss, innan det tredje kommer, men vi ska satsa på att först laga en till. Hon heter inte SEO, hon heter Kolby. Nu Nå ni om ni ska få fantisera helt fritt på, på slutet igen nu det här namnet, hur ska Kolby se ut om tio år? Ja, hej med om vi har to, två eller tre år, det vet vi ju inte, tio år, men det här. He, om man nu skadar på hur världsvärdet ser ut om miljö tänker jag. Det är så är en sak som vi kanske skulle börja upp i Kolby tillbaka och inte bara i Kolby utan hade, hade ställt oss i järnvägsstation. Och så det här gamla systemet som finns där för blåtåg ska tagas tillbaka. Vi ska slippa till med tågi, och som helst eller till Krumby, eller inte Jakobstad eller Så, så. så vi att kunna köra skolelever från Kolby till Bennäs med tåg i, istället för med bussar. Med det här miljötänket som jag är på gång i hela världen så det är det en sak som man skulle kunna fundera på. Nej, men kommer väl något hända så mycket här i Kolby. Inflyttningen är ju ganska stor hit i byn så vi vet inte faktiskt vad som kommer att ske, ske er, no, det här närmsta året. Positivt ser det ut med, med skolans elevantal och, och sådär. Jag har mest sett ljust på framtidningar i byn. Johan, Johan tog fram med dig, men Inflyttningen i Kolby har varit otroligt stark den här sista tiden. Och vi har fått många barnfamiljer och det är som en by, en levande by med barn. Det är, ju en viktigast. och så är det viktigaste. Vi bor alldeles äh, mitt i Milla. Vi bor nära Karleby, vi bor nära Jakobstad och vi är egentligen mitt i ett centrum. Så Vi kan inte handla bättre än vad vi har. Vi, ska där. Så är det ju, jag hoppas, vi kan få så mycket folk hit. Egentligen den vägen ska vägen vara full med gårdar och allting. Vi ska flytta ut bara i och, och, och i, i centrum. För är det är ett bra ställe till munkbo. För är det ju en levande landsbygd så där ska det finnas folk. Det är inte frågan om något Och så är tröskeln ska vara låg till att komma hit. Och tröskeln ska vara låg till att komma in i föreningslivet och komma in i föreningshuset. Allt ska vara lågt. Det är till få ett och folk som flyttar hit tar hand om dem och tröskeln ska vara låg. Ja, kolbe om tio år. Jag skulle kanske vilja se lite mer, lite mer av talkoandan. som jag var förr i tiden. Att jag skulle, jag skulle komma mer med, med talkoanda. Kanske lite mer som det som att Kolbeboa samlas i lag. Vi har ju Fiskets natt och så har vi Fastlasbrasum, där folk eller kolbeboa samlas. Förr har ju Fastlasbrasorna varit runt om i byn, 6- ställe, ställen. Men nu har allting blivit samlats hit i Samlingshuset. Och det är jättebra. Vi talade om de här fastlandsbrassorna som är bra att det här varit centraliserade men nu var det roligare förr då Bernhard hade vi tjackade vi Slogsta om grenarna, om handelslagsgrenar och, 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 och hankiga vem som hade största gränna och då hade vi sex, sju i byn och det var full. Alla all som nu hör på det här Pedersöripodden som är ett hörvärdigt program och det här, så kan, ju, ni kan ju som nästa sommar, om vi får arrangera fisket snabbt i den omfattning som vi normalt Ordna. Nu har vi ju det här Covid-19 som är problemet. Hjärtligt välkomna i början på juni till Kållby! Så, ja, så vi, har vi väl kanske börjat gräva åg och så får ni skada kanske när han får fisk i och Det kan vara en Abbos terror. Tusen tack, Kolby Men Dennis, du hade ju någonting mer från än ännu? Jo då, det har jag, för nu blir det svängig och glad musik med kolbybon Per-Erik Peke Jansson som solist. Han sjunger hawaiianska, ett polynesiskt Oi. språk, tillsammans med Roland Jonells Hawaiian Novelty Orchestra. Minsann multikulturellt det här som kommer nu från Kolby så lut dig tillbaka skatta. Blond, njut och le. Mm. Jag njöt något så mm! Men hör ännu om Kolby, det här som Jocke sa om två år, det skulle vara ett nytt och verkligen innovativt EU-projekt. Hör du Hördu, projektskrivare? Ja, absolut, mitt i allt så är det nästa projekt. Men nu ni så är det skoldags. Vi ska besöka kommunens gymnasie och det är PG-eleverna som helt själva står för intervjuer och upplägg av det här inslaget. Hej, jag heter Karin Björklund. Och jag går i pedagogik på gymnasiet. Idag sitter jag med två flickor som går i ettan. Ni får presentera er själva. Ja, jag heter Julia Lönnqvist. Och jag heter Jenny Perämäki. Och så tänkte jag att vi skulle ta några frågor. i er Varför valde ni PG? Jag valde PG för att det är en bra grund inför vidare studier och jag vet att jag inte ska orka gymnasiet senare i livet. Och jag valde PG just för att ha fler valmöjligheter valmöj i och kunna komma in till fler olika skolor. Mm. Har ni något som ni tycker är positivt med PG? Eh, no, jag tycker att det är bra utrymmen och man får bra hjälp i skolan. Det är också lätt att ändra om i schema så att det passar in som ens vardag. Och jag tycker att man får välja mer vad man vill rikta in sig på och studera. Och som sagt, att man kan lägga ett schema som passar in. Mm. Har ni något negativt? Eh, ja, det kan bli lite långa dagar och så tycker jag att det är lite kyligt på vintern. Ja, samma sak. att Det kan bli lite långa dagar och så ibland i vissa perioder kan man få mycket att läsa på. Eh, hej på er! Jag heter Julia Alvik och jag sitter här med två tvåor. Vad heter ni? Ja, jag heter Janina Fageholm. Och Emma Sandström. Jag ska fråga tre frågor över som handlar om PG. Så vi börjar. på. Så Första frågan är, varför valde du PG? Ja, alltså jag funderade ganska länge på vilken skola jag skulle välja. Så att jag hade lite svårt att veta nu, men egentligen bestämde jag mig till sist. Först jag satt och följde i vart jag skulle. Så tänkte jag att ja, nu går PG bra, och så får jag hit. Okay. Ja, för mig var det ju kanske... Lite mer genomtänkt än för jag Nina. Jag har nog skadat på de skolorna jag är i och fundera lite på JG och så det men... Så väljer nog till sist PG för jag vill ha som ett lite mindre gymnasium Men som bättre gemenskap. Okej, har det något med att det var nära att göra varför ni väljer det? Här? Ja, så alltså, nu underlättar det ju att jag är nära och Man behöver inte vara bort från familjen någon längre period eller något och heller. Ja, för mig spelar det ju direkt en liten roll, men Inte var det viktigast att det var nära. Jag som förberedd på att jag skulle kunna få länge bort, till exempel till Vasa eller Uleåborg. Men det blev nog det här. Okej. Och vad har ni tyckt om första året? Ja, jag tyckte nog om första året. Jag har nog många bra minnen därifrån. Det var ju lite annorlunda på våren förstås, då vi måste ha distansstudier, men nu gick det väl bra. Ja. Det var bättre att ha på våren på hösten, om man som, han hinner lära sig lite mer hur saker gick till. Ja, jag har nog ganska bra minne från första året. Ja. Just det på våren som du sa, också lite så det problem med att man måste vara som själv, hem, men nu var det helt, alltså helheten av första året tycker jag nog var som riktigt positiv. Okej. Okay. Och Vad har ni för favoritämne? Ja, Mitt favoritämne är matematik. Ja, jag har lite svårt att välja mellan som matte och biologi, och just om det är naturämnen, men så till sist tror jag nog jag kom fram till att det är biologi. Och har ni någon förklaring till varför? Jag har alltid tyckt ganska mycket om matte. Jag hade bra lärare i lågstadiet, så det från här blev det som påverkade så det att jag tyckte att det var ett roligt ämne. Jag har fortsatt att ha bra lärare i matte och ja, jag vet inte riktigt något mm. Om jag ska säga att i högstadiet så gillar jag ju kanske inte biologi så mycket. Um, då är det just alltså om naturen och så det. Utan det först nästan i PG som jag blev intresserad mer av biologi. Då man fick ha om som människan lite så det. Det är just det som, som jag ska studera till sen också, gymnasiet. Okej. Okay. Hej, jag heter David Vikman och jag går i åttan i PG. Och idag har jag med mig... Nathalie Snellman. Emil Jansson. Och nu ska jag fråga frågorna om, om PG. Då. Så, då undrar jag, vad har varit bäst med hela PG-året? Ja, no, jag tycker att det är bästa som vi vet Eftersom att vi är som en mindre än skola så blir det som mer samhörighet kanske, än vad är en är skola. större Ja, jag hade nog med så att man kommer mycket närmare det här i skolan. Att, man, att just Eftersom det är så lite folk, så att allihopa känner alla. Det är som en familjär stämning att gå i här skolan. Här är det nog verkligen... Nå, är nog ni nöjda att ni valde PG efter högstadiet? Ja, jag tycker ju nog det, här här liksom, eftersom det är som hemmaplan, att det var ju som inte så hög i hopp från stor sikt till PG. Liksom. Ja, då igen kände jag kanske att det här inte var riktigt det bästa för mig. Att skulle jag jaga valt om, skulle jag troligen ha fått på mig praktiskt. Men att det men att, lika så kände jag väl nog att inte jag inte förlorar något på de år. jag virar, att jag får några bra med mig och jag far ihjäl, att, Men att jag hellre skulle ha gjort något roligare. <laughs> Har ni några planer efter PG, vad ni ska söka till för skola eller? Ja, no, jag har ju nog planer om till Helsingfors till Arcada på det här eh, manus och regi eh, eller någonting inom det här mer musikalaktiga hållet. Ja, jag vet inte riktigt ännu vad jag ska till för skola nu efter men i alla fall så vet jag här att det var ju en militär förstås efter det här men att jag går på tre och ett halvår nu så att jag har lite tid på mig till fonder jag ännu. Och... Har ni som framtida drömyrken vad ni skulle vilja arbeta med eller? Uh, ja, nu jag är ju som mer insikta på just det här teater och musikal, så antingen på scenen eller uh, det här som regissör eller något liknande. Ja, inte vet jag kanske direkt vad jag skulle vilja, men någonting praktiskt nu i alla fall. att Jag är rätt så rastlös person och hade mest på med någonting på dagarna. Någonting praktiskt, inte vet jag. Vi tackar eleverna vid PG för det här inslaget. Nu över nyt nyheterna. Nytt otisin. Kommungården håller fortfarande sina dörrar stängda för att minska spridningen av coronaviruset. Boka tid om ni har ärenden. Pedersören kunnan talolla pidetään edelleen ovet kiinni koronaviruksen leviämisen estämiseksi. Tilatka aika, jos teille on asioitavaa. Covid-19 på Sansund skola. Mellan 26. och 29. oktober har personer som visat sig vara smittade rört sig vid skolan och skolan är nu i karantän. Sansundin koulussa todettu covid-19 tartunta. Koulu on nyt karanteenissa. Man bör alltid ha med sig ansiktsskydd så att det finns att tillgå om det behövs exempelvis när man handlar eller gör andra ärenden. Fler än tio personer bör inte samlas. Kasvomasken on aina olta va mukana joten ten voi käyttää jos tarve vaatii. Kommunen arrenderar ut Åkermart, totalt 120 hektar för odlingssäsongerna 2021 och 2025. Markeran arrenderas ut i befintligt skick. Slutna bud skickas senast 16 november klockan 16 på elektronisk blankett som finns på kommunens hemsida. Mera information från Tageback och Hans Björklund. Kunta vuokrattavaksi viljellys maita. Yhteensä 120 hehtaaria. Kausiksi 21-25. Suljetut tarjoukset lähetetään viimeistään 16. päivä marraskuuta sähköisellä lomakkeella, joka löytyy kunnan kotisivuilta ruotsiksi. Kommunalskatten föreslås bli oförändrad, det vill säga 21 Fullmäktige behandlar inkomst- och fastighetsskatten den 9 november. Vi räknar med att utgifter och inkomster möts så pass att det är möjligt att fortsätta med oförändrad skatteprocent, säger kommundirektör Stefan Svenfors. Kunnan hallitus ehdottaa kunnan valtuustolle tuloveroprosentin pitämistä nykyisessä 21 prosentissa. Vi kulujen ja att kurserna och että utvecklas jatkaa muuttumattomilla veroprosentilla, kan fortsätta med Stefan Svenfors. Radhus till salu i Överpormo på Naturskön tomt. Fastighets AB Storbacken med fem radhusbostäder omfattande 281 kvadratmeter. Tomten är på 5260 kvadratmeter och mera info fås från Peter Wikström eller Kjell Gripenberg. Nätaktion på kiertonet.fi. November. Myytävänä rivitalo Ylipurmossa. Viiden asunnon rivitalo myydään kokonais on 281 ja tontin koko on 5260 neliömetriä. Lisätietoja antaa Peter Wikström tai Chell Gripenberg. kiertonet.fiissä on käynnissä huutokauppa. Kommunstyrelsen har varit sidoplanerare för de två kommande skolprojekten. Smartplan Oy tar hand om elplaneringen och Sveko rakennustekniikka Oj valdes för konstruktionsplanering och byggnadsautomatikplanering. Kunnan hallitus on valinnut kahden tulevien kouluhankkeiden sivusuunnittelijat. Sähkösuunnittelu, Smartplan Oy ja rakennen ja rakennusautomaation suunnittelu Svekon Taloteknikka OI. Tekniska nämnden föreslår att Pedersöre utreder möjligheterna att anlägga en frisbeegolfbana med aderton i sansund. Det aktuella området är på 10 hektar och ligger på båda sidorna av Lodevägen. Nämndens förslag går nu vidare till kommunstyrelsen. Tekniska lautakunta föreslår att Pedersöre själv möjligheten att bygga frisbigolfradan inför den alue sijaitsee Lodeninteen lo molemmilla puolella. Lautakunnan ehdotus etenee seuraavaksi kunnan hallitukselle. <tum> och det var våra nyheter för denna podd. Hörni, kom nu ihåg att ta vara på er och era nära Siinä oli uutiset ja muistakaa huolehtia itsestänne. Käyttäkää kasvomaskia, pitäkää etäisyys ja tietysti peskää kädet. Ja hör katta, det här blev nog ett riktigt långt poddavsnitt. Vad va Ja du Rönngård, nu får du ta en helikopter och flyg till Lappfors. Det ska väl bli spännande? Det blir det absolut. Och hörni, vi hörs igen nästa gång den 20.11. Och tänk, Katta, då är det nästan bara fyra veckor kvar till julafton. Nej, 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 säg inte. Nu, nu blir det att dra fram listan på julklappsoffren. Hoppas att inte julen blir inställd och man bör nästan vara beredd på vad som helst nu. Vet du, vår traditionsjulgubbe meddelade att han inte kan komma i år, så vi får väl ta ett snack med sen. jag hoppas han är yngre. Ja, underligt Idre som vi lever i. Men nu tomtar vi väl vidare och laddar inför nästa podd som kommer om två veckor, den 20 november. Ha det gott hörni och var snälla med varann. Var snäll med varann, hej då! Hej då!